till den här presskonferensen som ska handla om sjukförsäkring. Det är Julia Kronlid och Linus Bylund som har arbetat med de här frågorna under mandatperioden om sjukförsäkring och som idag ska presentera flera förslag. Det är Linus Bylund som har varit talesperson i de här frågorna, men numera så kommer det vara Julia Kronlid som kommer vara talesperson i frågorna om sjukförsäkring. Jag lämnar ordet till er och kör hårt. Tack. Tack så mycket. Hörs vi bra? Härligt. Välkomna allihopa. Välkomna även mamma. Vi tänkte som sagt prata lite om sjukförsäkringen. Om Sverigedemokraternas övergripande syn på sjukförsäkring, men också en rad konkreta förslag där vi ser behov av reformer. Och den som är insatt i sjukförsäkringsfrågor inser naturligtvis att det här är ett alltid pågående kontinuerligt arbete. I höst så kommer vi att lämna in en kommittémotion där våra förslag i ämnet för närvarande ingår. Och många av dessa förslag ska vi beröra och ge en kortfattad beskrivning av här idag. Sverigedemokraternas utgångspunkt och målsättning för sjukförsäkringen är att den som är sjuk ska få bästa tänkbara rehabilitering och grundläggande ekonomisk trygghet. Den som har möjlighet att bli frisk ska få bästa tänkbara förutsättningar och incitament att återgå i arbete. Vårt drömscenario och vår förhoppning är att vi efter kommande val ska ha ett så pass vuxet och moget politiskt klimat i Sveriges riksdag att vi kan arbeta tillsammans, samtliga partier, och nå överenskommelser kring dessa frågor. För svensk sjukförsäkring behöver kontinuitet. Det duger inte att vi var fjärde år får ett nytt system. För försäkringstagarnas skull, naturligtvis. Men också för skattebetalarnas skull och för arbetsgivarnas skull. Ja, och vi ser ju med stor oro på utvecklingen som skett inom sjukförsäkringen. Både under den förra och den nuvarande mandatperioden. Alltså både under den förra regeringen och nuvarande regering. Och vi har berörts av många människoöden. Där sjuka kommit i kläm. Svårt sjuka har tvingats att arbeta. Människor ser sina sjukdagar försvinna i väntan på en vård som inte fungerar. Samtidigt som människor också fastnar i utanförskap trots en önskan om att få arbeta eller studera. Och den här omtalade bortre tidsgränsen som regeringen Reinfeldt införde, den hade ju stora uppenbara brister och fick med rätta tung kritik. Men nuvarande regering har ändå lyckats slå Moderaternas utförsäkringar med hästlängder och har för nära rekordet i den här föga smickrande tävlingen av vem som utförsäkrar flest. Detta trots att man skyndsamt avskaffade den bortre tidsgränsen. Och det är väldigt många människor som har berörts av de här förändringarna av godtyckliga bedömningar och många brister inom Försäkringskassan. Det är många som har berörts av det här i sin vardag och blivit utsatta på olika sätt. Och de har hört av sig till oss i Sverigedemokraterna. Jag tror att det här är en av de frågorna som mest kommer in till vår infoavdelning. Och vi har valt att lyssna på de här personerna. Och vi har haft faktiskt av deras synpunkter som utgångspunkt i vårt arbete med att ta fram det här förslaget. Och för att komma närmare målsättningen med sjukförsäkringen, som är trygghet för den som är sjuk och hjälp att komma åter i arbete för den som varit sjuk, så har vi tagit fram 15 punkter som vi kommer att presentera här idag. Och först då till den här brinnande punkten. Vad säger vi nu om den här bortre tidsgränsen som alla pratar så mycket om? Och det vi vill säga ja till en stärkt rehabiliteringskedja, nej till Reinfeldts bortre tidsgräns. För vi menar att med en förstärkt rehabiliteringskedja där sjuka får hjälp att bli friska och friska får hjälp att komma i arbete, så behövs ingen bortre tidsgräns. Istället föreslår vi
regelbunden personlig kontakt med avstämningsmöten och kontrollstationer, även under de, för de som är långtidssjukskrivna. Idag görs det sådana olika typer av avstämningsmöten, men de görs efter behov och de är inte obligatoriska. Vi menar att vi måste se över möjligheten att det här görs mer obligatoriskt och regelbundet. Samtidigt måste vi också skapa positiva incitament och tydliga drivkrafter för omställning till arbete, snarare än att det bara ska vara ett bortre hot. Och för er som kanske inte är jätte... Det är ett ganska krångligt område här, har jag och Linus kommit fram till, och ganska snårigt. Och jag kan inte ens föreställa mig hur svårt det måste vara om man samtidigt kanske är sjuk och utbränd och förstår sig på alla regler. Men i alla fall, för att bara kort säga, så har vi, när vi pratar om rehabiliteringskedjan, så handlar det om att man under de första 90 dagarna bedöms mot sin nuvarande arbetsplats. Efter dag 90 så prövas man fortfarande mot sin arbetsgivare, men om man ser, tittar på om man kan omplaceras. Och vid dag 180 så prövas man mot hela arbetsmarknaden med vissa undantag. Och efter dag 365, när man går på sjukpenning, så prövas man mot hela arbetsmarknaden utan undantag, i princip. Och det är uppenbart att problemen med omänskliga utförsäkringar har väldigt lite med den bortre tidsgränsens vara eller icke vara. Och de, för de som utförsäkras som nuvarande regering hinner oftast inte nå den tidigare bortre tidsgränsen, så var vi 914 dagar. Utan de allra flesta som utförsäkras idag, de utförsäkras redan vid dag 180. Och det som måste åtgärdas är ju allvarliga brister i den här rehabiliteringskedjan. Jag har läst en rapport från Inspektionen för socialförsäkringen där man annat kom fram till att vid dag 90 så var det bara 37% av ärendena där som faktiskt upprätthåller en tillräckligt god kvalitet vad gäller att man faktiskt har utrett fallet ordentligt. Och där man tar, och det Försäkringskassan har stora brister vad gäller att ta kontakt med arbetsgivaren, med vården och vara den här samordnade rollen. Och om man, någonting som berörde mig ganska mycket av att av de här fallen som man undersökte, så i 75% av ärendena så hade man tagit kontakt med försäkringstagare med telefon. I 60% hade man tagit kontakt med brev, och det var bara i ett enda fall som Försäkringskassan faktiskt hade träffat personen i fråga. Och det tycker jag är skandal. Det vi menar är ju att kan man få den här saken att fungera mycket bättre som det ska, då behövs ingen bortre tidsgräns. Däremot så ska vi naturligtvis inte människor gå på sjukpenning dag efter dag efter dag efter dag utan att man har ordentliga avställningsmöten och ordentliga kontrollstationer. Och därför vill vi göra det mer obligatoriskt. En annan sak som vi kan ta nästa, som uppmärksammas mycket nu, det är ju just de utförsäkringar som sker vid dag 180. Och vi vänder oss emot dagens ordning där den som har sjukpenning förväntas att helt byta yrke efter dag 180 och prövas mot vanligt förekommande arbete på arbetsmarknaden. Det finns förvisso vissa undantag, men det är väldigt svårt att bli kvalificerad för att ingå i de undantagen. Så vi föreslår istället att man från dag 180 man ska prövas mot en bredare arbetsmarknad än sin nuvarande arbetsplats, men enbart mot yrken inom sitt eget kompetensområde. I stora drag kan man säga att idag att en arkitekt kan bra med sin sjukpenning om man dömer att den kan jobba som restaurangchef på en hamburgerkedja. Och vi tycker liksom att en undersköterska som har problem, fått ryggskador till exempel, kanske kan hitta ett annat jobb som undersköterska, men det kanske inte är så att man så tidigt ska tvinga den här undersköterskan att skola om sig och jobba som sopkörare, utan hon ska få möjlighet att rehabiliteras och kunna återvända och arbeta som undersköterska. Sen är naturligtvis så att det finns inte de möjligheterna överhuvudtaget. Naturligtvis ska man kunna stödja och hjälpa den personen att byta bransch. Och det har vi lite förslag på. Vi kommer komma in på senare. Men det måste finnas någon slags rimlighet och någon slags human bedömning där det inte blir allt så fyrkantigt som det är idag, så att människor lämnas åt sitt öde. Och då kommer vi också in på nästa fråga, som är det här med sjukersättning.
Det här är ju oftast lite rörigt. Jag tror det är många som blandar ihop det med sjukpenning som är på sin grund på sin inkomst den första tiden och sjukersättning som också till viss del är grund på sin inkomst men som är för mer, som tidigare kallades förtidspension som man kan få för en längre tid när man är långtidssjukskriven. Men den socialdemokratiska regeringens åtstramning har lett till att så många som 8 av 10 har fått avslag på sina ansökningar om sjukersättning den senaste tiden. Sverigedemokraterna vill därför lätta på regelverket så att fler kan beviljas sjukersättning. Då det kan innebära en stor trygghet för den personen som är berörd. Och samtidigt vill införa ett nytt spår där man kan få sjukersättning. Men det ska fortfarande vara täta och regelbundna kontroller av arbetsförmågan. Och vi vill också se över möjligheter att koppla denna typ av sjukersättning till insatser för vård och rehabilitering. Alltså att man då också ska ingå i någon form av rehabiliteringsplan. Sen är det också så att de som går på sjukersättning, de har det knapert ekonomiskt. Så det är uppenbart att regeringen inte prioriterar den här gruppen. De prioriterar andra grupper. En viktig reform som vi har det är det här behovsprövade bostadstillägget som når de som är allra mest ekonomiskt utsatta med sjukersättning. Och vi vill stärka stödet till dem. Regeringen har gjort vissa förbättringar, det ska jag ändå få lov att säga. Men vi vill ytterligare höja taket till 6 000 kronor i boendekostnad. För att färre som drabbas av långvarig sjukdom ska tvingas att flytta. Vi får också mycket frågor om hur vi ser på garantinivån i sjukersättningen. Alltså de som har den allra lägsta ersättningen som man kan få. Och vi menar att den som verkligen är kroniskt sjuk och inte kan återgå i arbete och måste gå på och inte heller har haft möjlighet att arbeta upp sig till högre nivåer av sjukersättning, den ska ändå kunna ha en ekonomisk trygghet. Och därför menar vi att garantiersättningen måste stärkas. Regeringen har höjt den med 300 kronor och vi vill sikta på att dubbla den höjningen med ytterligare 300 kronor för att stärka den ekonomiska tryggheten. Nästa förslag som vi har det är att vi vill se en skräddarsydd sjukskrivningsgrad. Vi menar att det finns ingen anledning att vi politiker ska lagstifta att en människa bara kan vara sjuk 100%, 75%, 50% eller 25%. För det här är ju väldigt, väldigt individuellt hur mycket eller lite man kan arbeta. Vi menar att det är individen, dennes läkare och i samråd med den aktuella arbetsgivaren som bäst kan avgöra arbetsförmågan. Vi föreslår därför att sjukskrivningens nivå respektive den bedömda arbetsförmågan ska kunna göras i steg om 5%. Är det så att personen kanske är utbränd och det enda personen orkar göra det är kanske att gå på ett kort möte i veckan hos sin arbetsplats för att behålla en kontakt. Ja, då ska den få möjlighet att göra det och få ersättning för det. Så det ska kunna anpassas mycket, mycket mer efter varje persons individuella situation. Kopplat till det så har vi också tittat på det här med flexibel sjukskrivning. Det är någonting som man har testat regionalt på olika delar av landet. Till exempel cancersjuka som kanske har vissa perioder där man mår lite bättre och kan arbeta lite mer. Men har vissa perioder där man inte kanske alls kan arbeta. Ska kunna ha en väldigt flexibel sjukskrivning där man kan arbeta helt enkelt när man orkar. Vi vill dels titta på om man kan göra det här på fler ställen i landet och om vi kan anpassa det till fler diagnoser än just bara de som har drabbats av cancer. Ett annat väldigt, väldigt viktigt område idag det är ju det med psykisk ohälsa. Vi har väldigt många idag som drabbas av tyvärr utmattningssyndrom. Givetvis det förebyggande arbetet är otroligt viktigt men också när man väl står där och är drabbad så kanske det är en ganska annorlunda situation än att man har brutit benet och ska vänta tills det har läkt. Och vi menar att människor med psykisk ohälsa det är inte en homogen grupp. Olika diagnoser kan kräva väldigt olika insatser. Och vi vill stärka Försäkringskassans kompetens avseende hur människor med dessa diagnoser bäst ska kunna bemötas.
så att också den som drabbas av psykisk ohälsa ska få en lika adekvat rehabilitering som den som opererar en höft. Tänkte jag lämna över lite till min kära kollega. Ja. Jag fortsätter att ta vidare så Julia får vila rösten och dricka lite. Nästa förslag som vi har är kopplat till att det ska löna sig att arbeta. Det är ju så med långtidssjukskrivna, oavsett diagnos egentligen, men allra mest för den som har drabbats av psykisk ohälsa, att små steg tillbaka i arbete kan vara en väldigt viktig del av rehabiliteringen. Och för många som har varit sjukskrivna en längre tid så kan deltidsarbete, alltså arbete på väldigt låga nivåer, innebära en ekonomisk förlust för försäkringstagaren. Man får nya rutiner jämfört med de gamla när man var sjukskriven. Man kanske måste köpa en lunch varje dag, man kanske måste transportera sig någonstans och så vidare. Och ju kortare tid man, ju lägre deltid man arbetar, desto större blir ju den här kostnaden i relation till vad man får extra i lön. Och vi vill inte att det ska finnas såna här trösklar. Vi vill inte att människor som har varit sjuka och kanske kan börja ta de första för de viktiga stegen ut i arbetslivet igen ska behöva avstå från det av ekonomiska skäl. Tvärtom så vill vi att man ska kunna känna att man, när man gör de här viktiga stegen så får man också lite mer i plånboken. Så vi vill skapa positiva incitament för att långtidssjukskrivna ska kunna återgå i arbete genom att man under den första delen av det här arbetet ska kunna få behålla en del av sjukersättningen eller sjukpenningen. Och det här är det som är nytt i det här jämfört med hur nuvarande system fungerar. Det finns ett liknande system idag, men det gäller bara för sjukersättning. Vi vill att det ska innefatta alla ersättningar inom sjukskrivningen. Så att har man varit sjuk längre än ett år, då ska man också kunna återgå i små steg och få en liten ekonomisk bonus under en begränsad tid naturligtvis. Det här ska inte vara något incitament att sjukskriva sig från början, utan det här är ett sätt att komma tillbaka till arbetsmarknaden. Studier på deltid kan precis som arbete på deltid vara ett viktigt steg för att ta sig tillbaka till arbetsmarknaden och faktiskt bli frisk till slut. Och idag är det tyvärr så att det är väldigt svårt att studera på väldigt låg nivå, men det är studier på en väldigt låg nivå, en väldigt låg takt som också kan vara något som underlättar för den som har varit långtidssjukskriven. Vi vill göra det möjligt att man ska kunna ansöka om att studera i en takt som är lägre än 50% för 6 månader i taget och samtidigt behålla hela sin sjukersättning. Anledningen till att det ska vara lägre än 50% är att vid 50% studier då kan man få stöd från CSN. Så då är det inget problem. Det är de här lägre studietakterna som har varit problemet. Människor har hört av sig till oss och sagt att jag har varit sängliggande i olika åkommor i flera år. Jag tror att det skulle vara bra för mig att kunna få studera i min egen takt på en låg nivå för mitt välbefinnande och för mitt tillfrisknande. Men då blir jag av med delar av min sjukersättning, men jag får ingenting från CSN. Så det är ett sådant förslag direkt taget från verkligheten. För många som är långtidssjukskrivna och särskilt återigen då de som lider av psykisk ohälsa så kan den tidigare arbetsplatsen utgöra en relevant del av själva problematiken, anledningen till att man har blivit sjuk från början. Det är naturligtvis inte alltid så, men det kan vara så. Och därför så vill vi utreda hur dagens regelverk kring möjligheterna att under sjukskrivning prova på ett nytt yrke kan göras mer flexibel än det idag. Det finns vissa möjligheter till det idag, men vi vill göra mer flexibelt så att det är lättare för den som vill testa på ett nytt arbete under sjukskrivningstiden ska kunna göra det under en begränsad tid. Vi har läst en del i tidningarna, säkert ni också, om
är människor får avslag på sin sjukpenning eller sin sjukersättning, ansökan om det, av läkare som aldrig har träffat patienten. Det har också varit fall där en läkare har varit specialist på ett område men bedömt att en person som har en helt annan diagnos absolut skulle kunna jobba. Och det är klart att Försäkringskassan måste kunna överpröva beslut, men vi menar och vi kommer att föreslå att det ska finnas en garanti för att den läkare som gör den här bedömningen, det vill säga överprövningen för Försäkringskassan, besitter relevant information, relevant kompetens och har information om personen samt ska ha träffat och undersökt denna patient eller försäkringstagare. En annan sak som vi har blivit varse om här är att det är inte sällan som människor hamnar mellan stolarna, eller i det här fallet mer korrekt uttryckt mellan myndigheterna, när man får avslag på sin ansökan om sjukpenning eller sjukersättning och därmed anses vara Arbetsförmedlingens huvudbry snarare än Försäkringskassan. Då har man en mycket begränsad tid på sig att skriva in sig på Arbetsförmedlingen. Ibland missar man det av olika skäl, inte så konstigt. Och så missar man en massa ersättning man skulle ha fått, och man kan få gå månader utan någon som helst ersättning. Och det är inte, för vissa är det naturligtvis förödande. Och därför så föreslår vi att uppgifter som är relevanta för detta automatiskt överförs till Arbetsförmedlingen när människorna skrivs ut från Försäkringskassan, så att man inte kan hamna utanför systemet överhuvudtaget. Jag ska också säga att på sikt, för de som är insatta, på sikt vill Sverigedemokraterna att de uppgifter som är kopplade till en sjukskriven person ska vara samma myndighets ansvar tills att dess personen är ute på arbetsmarknaden. Det brukar slarvigt sägas att vi vill avskaffa Arbetsförmedlingen. Det är sant i någon mening, men poängen med det är att de uppgifter som egentligen handlar om att människor som har varit sjuka ska komma ut i arbete, de vill vi ska hamna under samma myndighet med samma ansvar, samma chefer. Vi vill också kraftigt skärpa påföljderna för den som avsiktligt lurar till sig ekonomiska medel från välfärden. Förutom påföljder som går via rättsväsendet, det vill säga via en polisanmälan för bedrägeri och så vidare, så vill vi att bedragare ska kunna stängas ute från systemet. Jag kan också tillägga där att det finns en annan typ av felaktiga utbetalningar som alltså inte handlar om bedrägeri, och jag vill inte att vi blandar ihop de här. Det finns i många fall tyvärr där Försäkringskassan gör fel och betalar ut fel ett för stort belopp. Det finns också fall där försäkringstagaren av misstag fyller i fel, där man inte kan, det går inte att leda i bevis att det här har varit avsiktligt eller systematiskt. Och där har vi en helt annan syn. Där tycker vi att Försäkringskassans återkrav på de här personerna alltid ska ske med en avbetalningsplan som är anpassad efter den försäkringstagarens möjligheter att betala tillbaka. Idag kan man få återbetalningsplaner om man får ett stort återkrav, men det är inte regel. Vi menar att det är viktigt att alla människor som har fått mer pengar än vad de skulle, oavsett orsak, så länge de inte avsiktligen har försökt tillskansa sig pengar, ska de inte heller bli krävda på höga belopp som engångsbetalning. Och sist men inte minst, det här har vi ju pratat om i några år, men det tål att upprepa, och det berör det här ämnet i någon grad i alla fall. Och det är att vi vill ju koppla det svenska välfärdssystemet till medborgarskapet. Vi menar att de delar av välfärden som inte baseras på tidigare beskattad inkomst ska vara förbehållna svenska medborgare, och i förekommande fall även EU-medborgare med nuvarande lagstiftning och EU-medlemskap. Men för sjukförsäkringens del så gäller det här egentligen bara att lägsta nivåer, alltså garantinivåer i folkmun, endast ska vara förbehållna medborgare. Ja. Ja. Det sammanfattar kort och gott våra förslag, och som vi också kommer att, som Linus sa, återkomma till i kommittémotion och det fortsatta arbetet i riksdagen, där vi hoppas att
de andra partierna gör som de har gjort andra gånger, att de kopierar vår politik. Men jag hoppas denna gång att vi också kan prata om det tillsammans. Precis. Men så där vill vi då säga tack så mycket för att ni har lyssnat. Och nu finns det då tid för enskilda intervjuer.